Ja, da war der Herr noch besser. Jag hör henne på nätterna, hon hör mig, så det är min.
Du behöver inte vara rädd, vi har varandra. Just det, vet inte vi är de där gamarna från kommunen, Sebbe. 37 anmälningar, Henrik. Jag gör inte tycker om oss, vi har ju tillstånd. Vi har ett tillstånd. Definiera tillstånd. Officiellt medgivande från kommunen. Vi har tillstånd från moralens förkämpa, just det. Vi har tillstånd från Gud. Ja, ett flertal gudar faktiskt. Och senaste gången jag kommer att ha representanter för Sverigedemokraternas ungdomsparti väldigt positivt inställda till våran preliminära statistik. Det här är på allvar! Men jag vet att det är på allvar! De har åkt! Mamman där! Utan dig! Bjurström ligger på någon klinik i Stockholm och tre före detta elever ligger i linje för självmordsförsök! Vad vill du ha för oss? Det kommer gå bra nu, vi kan bara hjälpa till. Men, hjälpa till! Som att de är bortom all räddning. Och det vet du. Och det vet 16-åringen från Örebro, 17-åringen från Skåne och hans bror! Jag var inte sån där! Kommer du ihåg hur du var när vi var små? Hur du hängde efter mig överallt? Ja, på dagis, i skolan, på ridskolan. Och här är du 10 år senare och du fattar fortfarande. Du är min syster, Maria. Men för att jag är din syster, Henrik! Hade inte jag varit din syster så hade inte du brytt dig! Det är när du bryr dig om mig att få till dig med så många killar som möjligt! Nej, det där är inte sant! Innan du hittade mig så var jag ju ingenting. Jag gick från kille till kille och drog till drog och fosterfamilj. Se på mig nu, du är mig hel igen. Vet du? Jag vet att allt material vi använder här och mer därtill. All pappas litteratur, allt på internet, allt som går att få tag på om din sjukdom. Och jag läste en uppsats av en läkarföreståndare i USA som skrev att hon hade aldrig varit med om ett fall där den så kallade homosexuella inte blivit utsatt för sexuella övergrepp. Någonting händer, man blir våldtagen på vägen från skolan eller ett farbror är ett väl kärvän i någon annan vuxen har gått och lagt sig, eller ens fosterpappa väljer att ta betalt till naturen. Och någonting händer, det slår slint, det låter så enkelt. De borde kunna fixa sig själva. Jag är väl starkare än dem. Maria! Glöm inte! Glöm inte! Vet du vad hon är? Där! Grisarna från kommunen kommer så kommer ni skönja som en fågel för dem. Det är som du är! Svag och äcklig! Men Maria, du är min syster i den här familjen jag har. Allt över kommunen är precis lika intill som du är. Tror du att jag bryr mig? Om inte ens du älskar mig så... Jag kan inte leva längre. Kommer ni göra det då? Vet du hur jävla patetisk du är? På hela jorden finns inget att äckla mig mer än vad du gör. Det kryper i skinnet på mig varenda gång vi är i samma rum. Gör det.